av Jan Svensson, granne med Sture som var skolchef här i kommunen, och Jans pappa Sven. De hade varit ute, och det är viktigt att säga att det var den 18 september. För de var nämligen ute och få med en hummer. Ja, det kan man inte göra tidigare, så att det är viktigt att säga det. De var ute och fick säsongens första, och när de rullade hem genom Buresund så hittade de på det här. Så när de kom hem så skrev de ner det. De lånade en melodi ifrån Elgivarevisa, som ni säkert har hört med andra texter. Nu ska vi se om det låter något här. Svart som havsens natt, han levde glad och lycklig i östra Kattegatt. Hans klo var stark och villig, som pansar var hans rygg. Som stadig ungkarlshummer, han levde glad och trygg. Han nejde sökte kupor med saltat foskarin, och slemmigarn och ryschor han vandrar stolt förbi. Från Tölvesjö till Rangen, men ej en hummer fann, som var så klokt försiktig och äter så som han. Så hände sig en afton när månen lyste halv. Han gick mot Knäpplehöget, sydost om höppens kalv. Där fick han se ett skimmer ifrån en spätta vit. Det lyste ifrån skinnet, så hummern krabbade dit. Aj, aj, en sådan godbit, jag är illa inte klok. Om jag ska nobba denna, beskedligt satt på krok. Se hennes runda former, se hennes vita skinn. Så tänkte våran hummer, och krönig krypar in. Där började han krama sin nya lilla vän, när hon ej alls var villig, han ville gå igen. Men det blev hummerns öde, han kom ej mera ut. Nordväst om Burebanken tog hummern saga slut. Så där en här av bossar som ännu vandrar fritt, flyr alla söta späckar fast skinnet lyser vitt. För kuperna är många,